Raven på engelska. Och det är alltid kan man förbättra den recitation, men jag gör vad jag hoppas ska bli tillräckligt effektiv så att ni kan börja tänka på vad den här dikten handlar om och vad det har för betydelse. Men jag läser den på engelska och sen direkt tycker jag att Elias kan komma in med Rudbergs översättning. So, nu börjar jag. The Raven. Once upon a midnight dreary, while I pondered weak and weary over many a quaint and curious volume of forgotten lore, while I nodded nearly napping, suddenly there came a tapping, as of one gently rapping at my chamber door. It is some visitor, I muttered, tapping at my chamber door. Only this and nothing more. Ah, distinctly I remember it was in the bleak December, and each dying ember wrought its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow, vainly I had sought to borrow from my books surcease of sorrow for the lost Lenore, for the rare and radiant maiden whom the angels name Lenore, nameless here forevermore. And the silken, sad, uncertain rustling of each purple curtain filled me with fantastic terrors never felt before. So that now to still the beating of my heart, I stood repeating, it is some visitor entreating entrance at my chamber door. Some late visitor entreating entrance at my chamber door. This it is and nothing more. Presently my soul grew stronger, hesitating then no longer. Sir, said I, or madam, truly your forgiveness I implore. But the fact is I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you. Here I opened wide the door. Darkness there, and nothing more. Deep into that darkness peering, long I stood there, wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortal ever dreamed to dream before. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token. And the only word there spoken was the whispered word, Lenore. That this I whispered, and an echo murmured back, the word Lenore, merely this and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning, soon again I heard a tapping, somewhat louder than before. Surely, said I, surely that is something at my window lattice. Let me see then what thereat is and this mystery explore. Let my heart be still a moment and this mystery explore. It is the wind and nothing more. Open here, I flung the shutter when, with many a flirt and flutter, in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance had he made he, not a minute stopped or stayed he, but with mien of lord or lady perched above my chamber door, perched upon a bust of Pallas, just above my chamber door, perched and sat, and nothing more. Then this ebony bird beguiling my sad fancy into smiling by the grave and stern decorum of the countenance it wore. Though thy crest be shorn and shaven thou, I said, art sure no craven, ghastly, grim, and ancient raven wandering from the nightly shore? Tell me what thy lordly name is on the night's plutonium shore. Quoth the raven, nevermore. Much I marveled this ungainly fowl to hear discourse so plainly, though its answer little meaning, little relevancy bore. For we cannot help agreeing that no living human being
ever yet was blessed with seeing bird above his chamber door, bird or beast upon the sculptured bust above his chamber door, with such a name as Nevermore. But the raven sitting lonely on the placid bust spoke only that one word, as if his soul in that one word he did outpour. Nothing farther than he uttered, not a feather than he fluttered, till I scarcely more than muttered, other friends have flown before. On the morrow he will leave me as my hopes have flown before. Then the bird said, nevermore. Startled at this stillness broken by a ply so aptly spoken, doubtless, said I, what it utters is its only stock in store, caught from some unhappy master, whom unmerciful disaster followed fast and followed faster, till his songs one burden bore, till the dirges of his hope that melancholy burden bore of never, nevermore. But the raven still beguiling all my fancy into smiling, straight I wheeled a cushioned seat in front of bird and bust and door. Then upon the velvet sinking, I betook myself to linking fancy unto fancy, thinking what this ominous bird of yore, what this grim, ungainly, ghastly, gaunt, and ominous bird of yore meant in croaking nevermore. This I sat engaged in guessing, but no syllable expressing. To the fowl whose fiery eyes now burned into my bosom's core, this and more I sat divining with my head at ease reclining on the cushion's velvet lining that the lamplight gloated o'er, but whose velvet violet lining with the lamplight gloating o'er, she shall press, ah, nevermore. Then methought the air grew denser, perfumed from an unseen censer, swung by seraphim, whose footfalls tingled on the tufted floor. Wretch, I cried, thy God hath lent thee, by these angels he has sent thee, respite, and Nepenthe from thy memories of Lenore. Quaff, oh, quaff this kind Nepenthe, and forget this lost Lenore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, I said, thing of devil, prophet still if bird or devil, whether tempter sent or whether tempest tossed thee here ashore, desolate yet all undaunted on this desert island enchanted, on this home by horror haunted, tell me truly, I implore, is there balm in Gilead? Tell me, I implore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of devil, prophet still, if bird or devil, by that heaven that bends above us, by that God we both adore, tell this soul with sorrow laden, if with the distant Aden, it shall clasp a sainted maiden whom the angels name Lenore, clasp a rare and radiant maiden whom the angels name Lenore. Quoth the raven, nevermore. Be that word our sign of parting, bird or fiend, I shrieked upstarting, get thee back into the tempest and the night's plutonium shore. Leave no black plume as a token of that lie that soul has spoken. Leave my loneliness unbroken. Quit the bust above my door. Take thy beak out of my heart and take thy form from off my door. Quoth the raven, nevermore. And the raven, never flitting, still is sitting, still is sitting on the pallid bust of Pallas just above my chamber door. And his eyes have all the seeming of a demon's that is dreaming. And the light lamps o'er him streaming throws the shadow, his shadow of the floor. And my soul from out that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore.
So, Elias. Okej. Korpen. Trött en natt jag satt och drömde vid en gammal bok där glömde bakom seklers förlåt gömde tankar hägrade förbi. Knappt jag börjat slumra förrän något knackade på dörren, något pickade på dörren, ticke tickte jag där i. Upp jag blickade och sade väckt ut ur mitt drömmeri. Nå stig in, vem söker ni? Aldrig går det ur mitt minne. Årets sista natt var inne. I mitt rum som i mitt sinne skrek det skuggors tåg förbi. Längtande till morgonstunden höll jag mig vid boken bunden. Ack, med djupt i hjärtegrunden. Ack, som alltid gör där i hennes namn som här förklungit. Leonor, det klingar i änglasfärers harmoni. Lampan fladdrande beskiner, sidenböljande gardiner. Hörde prasslar, hörde viner i det tunga draperi. Och vad annat för mig hände, aldrig sådan skräck jag kände, aldrig hemskare sig tände flamman i min fantasi. Och jag viskar, icke hörbart, blott att varda skräcken fri. Stig då in, vem söker ni? Dock min häpnad snart sig lade, lugn jag återvunnit hade, då jag gick till dörren och sade, ack, förlåt mitt bryderi. Över nyss i slummer brakta, sinnen smög så sakta, sakta, eder knappning knappt att akta, knappt att uppmärksamma bli. Ut jag såg i förstugången, men vad såg jag väl där i? Enda skuggors feri. Ut min blick i mörkret irrar, in i nattens djup han stirrar, och en drömmen själ förvirrar med onämnelig magi. Ej den djupa tystnad störes, ej en bild för ögat föres. Leonor, det viska höres, och vad smärta gör där i. Vilka är och de som växlar detta kvävda hjärteskri? Jag och Eko, endast vi. Dörren knappt jag stänga hinner, knappt min bok jag återfinner. Och det knackar, pulsen brinner, är det trolleri? Hastigt rinner mig i hågen, ah, det är på fönsterbågen. Still i tankar som frågan var av detta månde bli. Still mitt hjärta tills jag funnit att det mystiska här i var en vind som flög förbi. Ha, då fönstret upp jag kastar, in en korp i rummet hastar. Ståtlig fågel, mystisk uppsyn, sekler skönjas ju där i. Ingen hälsning han mig bringar, då han strax på svarta vingar, upp på dörrens karm sig svingar, och slår ner så trygg och fri, på en pallasbyst och karmen, fullt så hemmastad och fri, som i skogen scener i. Vad, jag tror att hans besatta uppsyn lockar mig att skratta, visdomsdrygt syns hans i skatta, läkt nog min melankoli, sänder bud från nattens länder, dit du kanske återvänder, gamle korp från stygens stränder, säg då du min gäst vill bli, säg ditt namn i underjorden. Säg, hur nämnes du där i? Korpen svarade, förbi. Underligt jag fann det vara att en fågel så kan svara, fast hans svar var ett ord bara och med föga mening i. Ty bland andra, alla människosöner, vem har rönt vad här jag röner, att en kolsvart fågel kröner, dörrens karm så trygg och fri, sitter på en bild av Pallas, som i skogen trygg och fri, kallande sig själv förbi. Korpen som alltjämt vill tjäna till en hjälmkam mot Athena sade detta ord alena, han har tömt sin själ där i. Ej den djupa tystnad stör han, ingen enda fjäder rör han. Hopp och vänner flugit från mig, snart vill skiljas även vi. Så jag sade, när är stunden då vi skiljas även vi? Korpen sade då, förbi. Att en fågel så kan svara hör ju till det underbara, då kan säga ett ord bara som han kanske övats i. Av en skald vars hårda öde, förrän han lades till de döde, ville att han strängar göde till det enda ord förbi, att han sång den brustna göde i det enda hjärteskri, förbi, förbi. Mitt för dörr och korp jag rycker soffan fram, så ty som jag tycker, bör ha lyst i mina nycker, mildra min melankoli. Och på soffan sammet sänker jag mig ner och eftertänker vad i fågelns ögon blänker, vad det är för trolleri i hans dystna hades skepnad, vad det är för mening i dessa hesa rop förbi. Så jag länge överväger, ej ett enda ord jag säger, korpen stirrar hur han äger i sin blick en hemsk magi. Tankfull lutar jag mitt sjuka huvud mot det sammets mjuka hyende vars purpurlampan sprider skiftningar ut i. Akten tid och hennes huvud lutade i svärmeri mot dess purpur är förbi. Och genom rummet simma, andras skyar som en dimma, lyst jag tycker mig förnimma, änglars tysta steg där i. Före ni från Gud en hälsning, kommer ni med hopp och frälsning. Frälsning, ack, från hennes minne som min ande fängslats i.
O, ögonblicket inne då min själ kan vara där fri. Korpen svarade, förbi. Du profet och leviatan, kanske fågel, kanske satan, slungad hit av människohatan eller stormens raseri. Säg min arma själ som lider, som besegrad ännu strider, i vars hopp förtvivlan skrider. Säg vad änden månde bli. Finns det Gilead ännu balsam? Finns ett hopp att vara fri? Korpen svarade, förbi. Du profet och leviatan, kanske fågel, kanske satan, säg du bud från människohatan, vid en gud vi leva i. Väntar ingen städes freden, före dig den tunga leden till en fjärrat saligt Eden, där jag återslutes i hennes famn, vars namn nu klingar djupt i himmelsk harmoni. Korpen svarade, förbi. Bort från mig demoners like till ditt dystra avgrundsrike. Hän i storm och natt du viker. Hör du där ditt hesa skri? Lämna ej ett dun till minne av det ord som kvalt mitt sinne. Är i ögonblicket inne att du lämnar dörren fri? Fritt mitt hjärta som du borrat djupt din rovdjursnäbb ut i. Korpen svarade, förbi. Vingen ej han röra gitter, kvar sen åratal han sitter, och hans drömblicks hemska glitter stirrar jämt med häxeri. Skimrar lampan, skiner månen in på mig och Hades sonen, ser jag honom korpdemonen skugga golv och draperi, och den svarta, svarta skuggan dväljes jämt min själ in i, suckande, förbi, förbi. Jättebra. Nu har vi ordentligt att kunna provocera en diskussion. Det har ni två olika recitationer som är väldigt annorlunda. En som naturligtvis finns först som det språk som Poe skrev på. Och sen Rudbergs översättning av Elias. Och det är någonting som man borde lägga idéer om skillnad, har ni upplevt var och en. Det är en del av diskussion. Den andra del av diskussion ska handla om någonting som jag vill höra från allihopa. Vad handlar den här dikten om? Om någon skulle säga, oberoende på om du gillar eller inte gillar dikten, eller du tyckte det var bra, vad är det som Poe pratar om? För att en sak som är tydligt är vad han pratar om är inte någonting som han säger direkt, som man säger oftast i prosa. Det är någonting som du kan säga finns mellan raderna, eller är en metaforisk nivå som är inte så glasklart. Det måste man faktiskt reflektera inifrån. För att meningen är att det ska nå era själ. Så då vill jag höra från var och en. Utanför kanske en Elias som sen han är. Både han och jag är kanske mer familjer. Men vi kan också säga om vi vill. Men först vill jag höra från Jarle, Jutta, Mats, Ulf, Patrick, Jens och Kjell. Det kan man börja med Jarle, sen han är längst upp. Vad handlar den här och vad har du för reaktion på de olika recitation? Väldigt bra, bägge två. Dette synes jeg er vanskelig. Forstår dere når jeg snakker sånn, eller må jeg snakke engelsk? Nei, du kan prate. Lesning er på engelsk, derfor at dikten er på engelsk. Ja, men forstår dere meg? Jo, men om du vil, og du tror at hva du vil si er svårt forklaret på din norska dialekten, det kan du hänvisa till engelska, men annars vi kan hänga med vad du säger. För mig detta är inte jag god till, inte flink. Jag förstod att det var en inre konflikt han snackade om, eller att det var en inre konflikt i han, han kämpat. Och ravnen var en symbol på detta.
Det ble nevnt Hades på slutten, så jeg antar at han kjempet med noe som kunne ende med døden. Mer klarer jeg ikke. Ok. Jutta? Takk, Jarle. That was not much. Nei, men det rekker. Men veldig bra initiativ. Jutta, du på plats der? Sa du til meg? Nej, Jutta är muted. Let's okay. See if I can get him unmuted. Can you unmute him, Ulf? You're muted too, Ulf. Jag har bett honom att unmuta sig själv. Ja, yeah, can you... Jutta? I don't know if he hears us. Nej. Ja, han kanske hör, men... Men han kan inte säga något nu i alla fall. Okej, okay, om han vill, han kan komma efter. Men då är det du av. Ja. Ja, nej, men jag har ju följt den här dikten genom många år så att säga. Och diskuterat den i olika föredrag som folk har hållit och så. Så att den är ju ganska känd att det handlar om att han tänker på en död käresta som heter Leonor. Som diktaren tänker på, eller personen tänker på. Och sen så är han lite, kan han inte sova på grund av sin sorg. Och då så kommer den här korpen och blir på något sätt en slags kontakt med den tankar som man har omkring det här. Och egentligen så säger korpen inte så mycket med, men det blir en möjlighet för honom att projicera hela sin oro och sin längtan efter den döda kärestan han har. Så att det blir ju en hemskt dramatisk dikt till slut när korpen säger samma sak och inte ändrar sig trots att den här diktaren eller personen försöker ställa frågor. Och så det blir dramatiserat på det sättet. Men som sagt, han kan ju inte få några svar. Och dessutom så visar det sig att korpen inte är en riktig korp egentligen. Utan det är mer en tankefigur som finns kvar i hela hans liv i fortsättningen. Den sitter ju kvar i rummet på den där bysten av Pallas Athena som man har ovanför sin dörr. Så det betyder att det här minnet av henne finns ju kvar och minnet av den här korpen finns där som en slags fixering kan man säga. Så att det handlar ju om att på något sätt komma ur, hur ska man komma ur såna här låsta situationer? Man ser ju en person som blir låst i sorgen. Men det är inte vitsen att komma ur den här. Det är inte Poe som vill förmedla en lösning direkt. Han har en helt annat mål. Ja, det är ju det att han har skrivit en dikt för att visa hur man kan skriva en dikt. Och då har han just att han ska få fram få fram den här låsningen. Ja, med en viss mål. Det är inte frågor om det är låsning. Det är en fråga om målet. Men vi kan komma tillbaka till den, Mats. Ja, ska jag komma in nu? Ja. Jag tycker Edgar Allan Poe, fantastisk poet. Och Viktor Rydberg, han tolkar dikten på svenska. Och han gör det väldigt bra. Men han kommer tillbaka och vad korpen säger. Det är att allting har ett slut. Och allting tar slut. Så att det hjälper inte hur mycket han tänker på stackars Eleanor som är död. Utan det är ingenting han kan göra åt saken. Så det är en dialog mellan honom och korpen. Det är
inte någon riktig korp som de säger, utan det är tankarna om det är någon som vill ha en diskussion med honom om vad han tänker på hela tiden. Det är en fantastisk dikt. Det är första gången jag hörde, jag visste inte om att de fanns dikter den för. Så att grattis till att vi tog upp korpen idag. Det var det jag ville säga. Okej, kör. Är du där, Kjell? Ja, jag är här. Hur ska man gå vidare om man just har fastnat? För det är ju vad han har. Korpen säger hela tiden nevermore, på svenska förbi, förbi. Och som han säger hela tiden, han sitter totalt fast och måste komma vidare. Och frågan är då, hur kommer man vidare? Och det kan man ju tänka efter. Och det är ju det, för temat upprepas ju hela tiden. Han tänker, kommer med förslag, och korpen säger nevermore och så vidare. Va? Olika förslag, olika teman hur man ska komma vidare. Men han lyckas aldrig. Och då får man väl försöka igen då. Okej, Jens. Jag har inte lyssnat så mycket, jag har inte kunnat det. Jag håller på med annat just nu. Jag får lyssna på era recensioner. Har du hört en uppläsning? Ja, lite. Jag har hållit på med en annan grej också. Men jag lyssnar på era recensioner tills vidare. Har du fått ut någonting av dem? Nej. Okej. Okay. Jag skulle behöva läsa den där för mig själv, så att säga. Ja, men då är du välkommen. Ja, det kan jag göra. Så. Det är en världsberömd dikt. Inte bara naturligtvis det var det okänt, ökänt eller välkänt. Det har olika tolkning i historien i den amerikanska samhället också. Vem Edgar Allan Poe egentligen var och sånt. Men det kommer faktiskt ett mötet i juli som man kan hänvisa att lyssna på om Edgar Allan Poe. Men det kan vi nämna eller berätta sen. Patrick, har du något? Nej, ingenting mer utifrån det som har sagts. Typ. Jag har också läst den här dikten några gånger plus den här uppsatsen som man har skrivit om The Raven. Okej, men det är en sak som ni har sagt som jag ska säga på rakt på sak är fel. The Raven och La Corpen har varit verkliga. Det var inte en bara symbol. De tillhör till det verkliga i dikten. Fram till slutet. Då är det en ändring i hur han hanterar betydelse av korpen. Men att påstå att det är en symbol eller någonting han har valt att använda den för olika anledningar som han också
förklara i sin skriftliga beskrivning av varför och hur han har komponerat det. Men många saker som han säger där är faktiskt väldigt stor betydelse. För hans mål när det gäller dikt är, vad tror ni att hans mål är? Är det någon som vill i ett ord? Han skriver ju faktiskt själv och säger att han försöker komponera en helt originell dikt. Alltså en dikt som inte har liksom... Ja, det säger han, men det är inte den ett ord som han säger är målet. Det är inte fel vad du säger, men det är inte den ett ord som är målet. Väldigt tyst. Ingen kan, eller... Beauty. Edgar Allan Poes idé om att skapa dikten är den högsta målet är vad det är vackert. Och varför skulle han välja, som alla i för sig har sagt, som är sant, att han har förlorat sin käresta? Eller hur? Han har förlorat sin käresta, men det handlar därför om någon som är av otroligt stor betydelse, men är död. Och då är det precis som ni har på sätt och vis varit in på, hur kan man hantera sorgen? Och på sätt och vis vad Poe säger är att man aldrig kan verkligen lösa den på det sättet att man skulle säga, well, hur ska vi fortsätta? Det är på någonting han vill säga, det går inte borta. Den sorgen som du uppleva för en person som har en vacker kvinna, som han också påstår att de två karaktärisering som är det mest lämpligt för att skapa vad är vackert, vad är beauty, är en vacker kvinna och döden. Men det är en provokation, för han säger du aldrig kommer över den. Och då du kommer ihåg i slutet av diktet, han säger, ska jag möta henne i himlen eller i någonstans? Och han får aldrig riktigt svaret på det, äntligen på och den här dikten. Och det är en aspekt som Poe vill säga i hur han komponerar dikten, att det har en oerhört dramatisk effekt, inte bara förhoppningsvis på er när vi läste den. Och jag har hört att ni upplever att det var en fint översättning av Rudberg som I thought Mats sa. Men vad är det, hur upplever du? Om jag säger så här, en poetisk koncept kan vara i språk, i poetiska språk, eller det kan också vara till exempel i musik. Ja, det är riktigt. Det är alltså, men språket och musiken hör ihop. Men det ser på ja. Många. Ett ögonblick bara. Ett ögonblick, Mats. Du gärna kan komma in. Men musik är en universal språk.
Det är någonting som spelar ingen roll om du är kinesisk eller tysk eller svensk eller amerikansk eller engelsktalande. Den språk kan prata direkt till själen på en, ett språk som är inbyggt på sätt och vis i universum. Men däremot, det språk som man som poeter måste skriva handlar om en kapacitet inom ramen av den språk eller modersmål. Och det är nästan omöjligt att en stor dikt kan, eller dikter eller poeter kan skriva en annan språk. Shakespeares engelska, Schiller tyska, Pushkin ryska och så vidare. Det är många andra. Det är, men bara på den, den verkligheten. Min fråga är, har ni inte upplevt... jag menar, engelska är inte eres, eres modersmål, så det är naturligtvis på, kanske på sätt mer tillgängligt för er att lyssna på Rudbergs översättning. Och det kunde jag lätt förstå. Men har ni märkt ett skillnad i, för att det är en ordentlig skillnad, tycker jag, i faktum att den dikten är en engelsk dikt. Det är inte år i slutet en dikt på svenska. Och Rudberg gör en, jag vet inte om Elias vill säga något här, men Rudberg gör en ordentligt bra jobb att översätta den så bra det går. Men för mig, det är ändå inte riktigt den kvalitet som dramatiken som finns i dikten som Paul skrev på engelska. Det skulle jag åtminstone personligt säga. Men det är också i och för sig sant att engelska är min modersmål. Så jag kopplar väldigt mer lätt till den engelska beskrivning som finns där. Men det är en fråga till er, för ni är inte engelska, inte din modersmål. Och då kan jag förstå att ni kanske är mer intrycket kan vara djupare från Rudberg. Men jag undrar på hur ni ser på den. Eller Elias, du kan gärna säga något om hur du ser på det. Alltså, av uppenbara skäl så kan ju aldrig poesi översättas 100% från ett språk till ett annat, eftersom poeten alltid hade sitt eget språk och varje språk har sin unika förmåga att fånga tankar, idéer, känslor och beskriva dem med just det språket, specifika metaforer och så. Utan som när man översätter någonting så måste man ju försöka i så stor utsträckning som möjligt fånga det viktigaste som originalpoeten vill förmedla. Så kan man, så ska man studera den på engelska som var originalspråket uppenbarligen. Och så kan man ju givetvis använda Rydbergs översättning som assistans i det. Eftersom Rydberg hade studerat den där noga och hans översättning kan då bidra med mycket och hjälpa till i förståelsen av det hela. Men det kan man, så ska man ju studera den i originalspråket om man kan engelska, absolut. Jo, tack. Jag kan lägga till. Ja, Mats vill säga något först. Vadå? Vill du Mats säga något? Det hör jag inte. Nej, jag kan tillägga där på det som Elias och Steve sa om översättning där. För att det som gick fram tydligt i de här två olika versionerna var att Rydberg översatte inte bara själva orden, han översatte också själva idén i språket till en svensk ilska, kan man säga. Alltså
den här brittiska språket är ju lite mer nedtonat så att säga. Det är lite mer intensivt, lite mer lågmält, men samtidigt också hemskt intensivt. Och det tar ju Edgar Allan Poe fasta på hemskt kraftigt och tydligt genom att han just har den här lite malande återupprepningarna. Men när Rydberg översätter det för att det ska bli förståeligt på svenska, så får han upp med en ilska, en upprördhet. Och jag tyckte Elias tog fram det hemskt bra i uppläsningen. Att man fick fram samma intensitet så att säga som finns i Poes idé, men med då mera en ilsken ton, mera högljudd ton, högljudd ilska på den svenska. Så att det handlar om att översätta inte bara orden, utan det handlar om att översätta vad det är för känsla som fanns i botten på dikten. Och det tyckte jag Rydberg gjorde bra här. Jag har pluggat engelsk litteratur i Cambridge bland annat och läst mycket Shakespeare där. Och när jag tittar på Shakespeare så började jag läsa Shakespeare när jag var i 12-årsåldern. Och då läste jag alla Shakespeares dramer på svenska i Hagbergs översättning. Och sen när jag åkte till England för att plugga Shakespeare så upplevde jag samma starka känsla som jag upplevt i Hagbergs översättning när jag läste Shakespeare på engelska. Så att vissa översättaren har en oerhört stor betydelse. Jag tycker det här Viktor Rydberg, han har gjort en jättefin översättning men samtidigt sin egen tolkning av dikten. Och det är det som kännetecknar en god översättare. Och om jag får återkomma till Amanda, min lilla favoritpoet, så är det ju så. Hon är översatt till svenska utav en rappare som heter Timbuktu. Och han lyckas fånga hela hennes text på svenska. Så det är samma sak där. Jag blev oerhört fascinerad utav Amanda när hon läste sin dikt. Och när jag läste den svenska versionen i den nyutkomna diktsamlingen så upplevde jag i princip samma sak. Han lyckades fånga det. Ja, det var det jag ville säga. Shakespeare bland annat. Okej, jag ska bara lägga par punkterna till. Och sen kanske vi kan fortsätta gå vidare med det nästa. Men jag vill också anledning att jag rekommenderar med Poes egen beskrivning som han kallar The Philosophy of Composition. När han själv berättar den kreativ process som han använt i hans egen ord i en slags ordningsprincip från slut till baka till början. Och han ifrågasätter den vanliga prosroman som han säger är förutsägbar, till exempel när han tänker på Charles Dickens och andra romaner författare. Så han går igenom en process som han förklarar som hur har han kommit till beslut att både använda korpen som en figur i hans dikt. Och han är väldigt tydligt att den i dikten är, anledningen att han har skapat den är en verkligt fågel som kommer in. I natten när den här individ, den här student som sorgar, försöker komma över problemet. Vad gör han? Han håller på och pluggar, studerar över forgotten lore. Och sen sitter han fast i den sorgen
Och sen inkommer det den här utveckling med inkommer korpen. Och vad den egentligen är en utbyte när den verkliga figur påverkar han i sin tänkeprocess. Och han försöker komma närmare till en förståelse om hans egen sorg. Och försöker först att vara den här ghastly bird. What is it doing here? Why is it sitting on my the bust of Pallas? I hope alla vet att Pallas var Aten. Pallas Aten från Grekland. Och Poe säger något i den här philosophy of composition som jag inte är helt överens om. Och jag skulle bara lämna den genom att säga att Poe säger att sanningen, eller som han pratar om, den förmodligen the kapacitet att resonera är inte riktigt en väsentligt aspekt av poesi. Han säger det inte oviktigt, men hans mål är fokuserat väldigt, väldigt mycket på precis vad jag sa, ett ord, vad han själv beskriver som vad är vackert, skönhet. Men hans idé om skönhet, jag tycker är väldigt centrerad på den tiden, delvis, som han levde i en Victorian age. Och det är inte glasklart att han, det är klart att han är en, vad gör han här som jag vill också betona? Som när man försöker fråga om vad en dikt betyder. Det är inte bara de idéerna som man kan plocka ut. En vacker kvinna som dog. Sorgen för en vacker person som man har förlorat till död. Eller både döden och vad är vackert. De två aspekterna är väldigt centralt till Poes idé om vad är vackert. Men den ingår i den beskrivning av the philosophy of composition. Inte direkt, men det måste man sortera ut så fort man börjar studera och läser poesi, bra poesi. Och det är the creative process. Han pratar inte om den direkt, men det är hela substansen i hur han har skapat den dikten. Och det är samma sak med sonetten från Shakespeare, eller jag säkert att Elias kan berätta om Rudberg. Och jag menar, det är en förmedling av en process i den poetens tänkasättet som är annorlunda än den som de flesta människor oftast tänker. Det är djupare. Och det är inte alla som har direkt den kapacitet eller förmågan. Det måste man utveckla och jobba på. När man studerar poesi och upplever speciellt riktigt bra poesi, för att folk, när du nämner poesi idag, det kan folk ha väldigt konstiga idéer om det. Men om vi pratar om riktigt klassisk poesi, då är det en upplevelse av en kreativ process som är väldigt, väldigt unik. Och att förstå den och inse hur det går till,
det är av oerhört viktig betydelse. Det är därför jag tycker den här poesi-inledning har en stor betydelse för utveckling av den arbetet och allt som man pratar om, en ny paradigm. Så jag vet inte, Elias, vill du säga något innan vi går vidare? Har du något tillägg? Det som slår mig lite grann när man tittar på den är ju att den på något vis är en illustration över Kübler-Ross-modellen över Five Stages of Grief, eller sorgens fem stadier, vad det kallas på svenska. Shock, denial, anger, depression, bargaining och förhoppningsvis acceptance på slutet. Det är det han illustrerar 100 år innan Elisabeth Kübler-Ross utvecklade den här modellen. Ja, men intressant. Men Kübler-Ross är inte någon som jag skulle rekommendera som en filosofisk tänkare. Men det är en studie i psykologi som är, ja, som illustreras där på ett väldigt bildigt sätt. Ja, precis. Men min poäng när jag såg den är att det är ett problem, tycker jag, för Poe att att resolve en hänsyn till, till döden. Det brottas med den, men han lämnar den därför att han inser det är en, han provocerar det som en kreativ process, och jag kan lova att även i hans tid det var, det skrämde folk. Både dramatiken i dikten och uppläsning av den. Det var en allmänt, kvinnor som nästan svimmade på grund av hur intensiv och provocerande den var med sorgen. Att, vi kan inte riktigt lösa den. Och det är en del av den tids perioden, historien. Men jag vill inte gå in på det nu, men Leibniz, om man tänker på hur vi har diskuterat Leibniz, eller jag har framfört det som en grundläggande tänkare för världens historien, en universal geni, han direkt har en idé om odödlighet, immortality, and the idea of the individual's connection to the divine. Som på sätt och vis, det är klart att Poe har en viss förståelse för den, men det är inte så tydligt och klart i hur jag säger det, som är så betydelsefull i Leibniz. Och innan att, jag ska inte gå in på den ikväll, men det finns två engelska poeter som är annorlunda än Poe, men som Poe tar som inspiration för även i den här dikten The Raven. Och det är värt att lägga upp framöver någon gång, men inte ikväll. Så jag säger bara att jag, trots att jag är imponerad med The Raven, det är en mycket dramatisk och effektiv skriven dikt. Men vissa av hans tankesättet, jag menar, jag är inte helt med på. Och då tycker jag att det är inte fel att säga det. Vi är inte i vår organisation eller i den här tiden i historien där vi måste bara Edgar Allan Poe som en idol eller något. Det är klart att han var begåvad, absolut.
Men det betyder inte att var och en sak som han tänkte var helt rätt. I den stora historiska sammanhanget. Så nu ska vi gå vidare till.